Nu ska vi ska prata om ett annat elände, inte lika stort, men dock. Det är alla bränder som inträffar i svenska hem under december månad. Det är den månad som det brinner allra mest i svenska mm. hem. Men trots det finns det många kunskapsluckor. för Var tionde svensk är faktiskt osäker hur man ska agera om det börjar brinna. Det här enligt en ny Sifo-undersökning. Ja. God morgon, Fredrik Ringborg. God morgon! Är, är vi okunniga om hur vi ska bete oss i brandfara? Ja, vår studie visar att vi har kunskapsluckor och det här är som är givetvis olyckligt för att människors trygghet är det viktigaste för oss. Så just den här möjligheten att kunna vara förberedd gör i oftast en stor skillnad. Så att vi behöver ta upp det här och påminna varandra vad man kan göra. För att faktiskt, har man gjort allt man kan, i som kommer i december, det, det är nu vi tänder ljus, och vi umgås och lagar mycket mat, och det ökar risken mm. för just olyckor. Om vi som vuxna inte vet hur vi ska agera så finns det ju inte en chans att vi ska kunna hjälpa barnen också. För att De kanske kommer i den situationen att de måste veta hur de ska agera om det börjar brinna hemma. Precis, och här ser vi att föräldrarna är lite för dåliga på att prata med barnen om just de här riskerna. Så här är ju mitt tips att nu inför helgen ta upp det här. Berätta för barnen. Om det händer någonting hemma, vad ska man göra? Och här finns det lite enkla saker att ta upp. Vad ska upp man dem. säga? Jag skulle säga börja med att prata om eh, vart ska vi samlas om vi behöver gå ut snabbt. Eh, om man har gjort det, då har man också förberett sig på att man ska gå ut. Och Då kan man prata om vilken väg tar vi när vi går ut. Eh, när man har väl har kommit så långt då kan man ju liksom gå in vem gör vad. Vem ringer eh, räddningstjänsten? Eh, vem tittar till så att alla har kommit ut? egentligen? Och, eh, har man koll på de här grejerna då skulle jag säga, är de väl förberedda. Mm. Det tror jag är det viktigaste. För just känslan av att man har tänkt till det skapar ju trygghet. Mm. Att, man har, att man är förberedd, helt enkelt. Kan man inte Men... visa? Här har vi brandfilt och här har vi brandsläckare. Ja. För det ska man ha. Absolut. Se till att man har en brandsläckare, 6 kilo pulver. Se till att man har den, gärna nära till hands, om man har flera våningar. En på varje våning. Brandfilt, gärna en stor, så att man kan närma sig en brand och skydda sig själv och, och även lägga på någon som eventuellt har fattat mm. eld. För några år sedan åkte jag med Nyhetsmorgon hem till en familj och gjorde en brandövning hemma. Och först då slog det mig att det här har jag aldrig tänkt på. Eh, aldrig gjort hemma i mitt eget hem och heller inte gjort med mina egna barn. Mm. Det kanske är någonting att göra, inte bara i skolan och på jobbet. Nej, men jag tror att Tar man upp det med sina barn så kommer de vara vana vid att det här ämnet är någonting man tar upp. De får lära sig i skolåldern att man ska krypa och 112. Ett, ett, så ta de här enkla grejerna. Börja med vilket är larmnumret, röken är farlig, göm dig inte. Utan se till att liksom prata om det på ett naturligt och enkelt sätt. Mm. För hur illa ser det ut? Hur få barn är det som får den här informationen? Ja, vår undersökning, svenska och Trygghet, visar att det finns, 26 procent av våra föräldrar i Sverige tror inte att barnen har tillräcklig kompetens. Och undersökningen visar ju också att eh, trots det så är det få som tar upp det här med barnen. Så att, mitt tips är nu när december kommer, de här att prata med barnen. Men det kan ju bero på att föräldrarna själva saknar kompetensen. Ja. Man får börja där, de får lära sig och sen får de lära ut. Sant. Eh, visst. Och, en, en, man laddar ju alltid telefonen under natten. Inte så bra, ne? Jag skulle säga att eh, vårt råd är att ladda den istället när du har uppsikt över den. Eh, mm. Och ha en brandvarnare i det utrymmet där du laddar. Laddaren har vi med oss. Napp, ja, man gör ju det varje natt. Mm. Ja. Men det är lätt att ändra på det beteendet. Ja, det är... Tack och. Tack snälla för att du kom hit och uppmärksammade oss på brandsäkerheten nu inför Dönt.